då är det så dags för den första kvartsfinalen i Svenska Cupen 2023. Jag har ju tippat 2-1 här till Häcken. Jag tror fortfarande på det. Det känns som att de har lite bättre spel just nu än Norrköping har haft. Sen slog Norrköping ett Göteborg på just den här arenan som de kör på idag. Och de har kört väldigt mycket här den senaste tiden på just Bravida. Fredrik Litte dömer. Det är kanske Sveriges sämsta domare. Topp 3 i alla fall. Det här ska bli en intressant match. För mig spelar ingen roll vilka som går vidare egentligen. Jag vill bara se en bra match och kolla lite egentligen hur man långt spelar när det är tuffa motstånd mot varandra liksom. Norrköping har vunnit mot Göteborg och Häcken har vunnit mot Halmstad liksom. Så nu är det ändå två lag som är duktiga. Nu sparkar vi igång den här tillställningen. Som sagt, 2-1 tror jag. Vad tror ni? Jag har spelat på att Hammar och Hovland ska göra mål idag. Alltså någon mittback. Jag kunde inte bestämma mig vilken. Kändes som att Hammar först, men sen såg jag Hovland och bara han kan nicka in en balle också. Så ett hörnmål känns ganska rimligt. BK Häcken då. Ett anfall som ser väldigt intressant ut med, som sagt, jag har varit inne på många videos. Sadik och Traoré. Sen har de också en Larsen, tror jag det han heter, där ute på vänstern som också var intressant i slutet av förra säsongen. Gjorde mål mot Djurgården, mot Malmö. Och för oss bidragande faktor till att de tog så mycket poäng som gjorde i slutet. Nyman för Norrköping är också borta. Det tyckte jag var lite konstigt, men han har varit sjuk. Och då blir Realstjärnan, som vi kallar han, i Stockholm. Äntligen är det här tillbaka nu, de här lite viktigare, sköna matcherna. Allsvenskan också är runt hörnet, så rullar livet på. Och det är bra inlägg! Uff! Åh, styrs nästan. Det är Hammar för fan. Det här målet är riktigt snyggt alltså. Och så har vi... Nej, fan vad de ligger ner i den här matchen. Oj, straff. Jag tror han sätter den faktiskt. Han känns stabil. Jag hoppas att Jansson drömmer. Jag hoppas att han tar med ena handen. Kort mål. Han dansar lite. Skjuter i mål. Ja, du är jättecool. Ja, fyra lite. Så han så tog med ryggen. Han såg inte den straffen. Det är han där. Han bara... Jaha, nej, fan. Det går fint. Fan, vad kul. Nej, mycket fight och mycket dueller. Mycket Häcken. Välförtjänt 1-0 i paus. Vi ses senare. Jaha, man kallar mig Mr. Timing. Nämen. Ja, då vinner andra här då. Häcken kommer direkt på ett anfall. Det börjar där vi slutar helt enkelt. Häcken finns spelare i Norrköping som jag tror absolut kan få ett läge att göra mål. Det vill säga Sigurdsson, men också Nyman som kanske kommer in här i andra. Vem vet. Borde nog behövas en Nyman i det här Norrköping för att det ser inte jättelovande ut offensivt. Men då behöver ju också mittfältet och backlinjen såklart också skärpa sig för att det ska kunna bli något offensivt. Men ni fattar att de behöver någon förstärkning där uppe. Känns som de saknar den här Kristoffer Nyman som bara kan suga ner bollarna, spela vidare och bara skapa ett anfall på det. Nu är ju Benny Striker i för sig, men jag trodde han skulle vara lite mer, för det är Sadik som är den spelaren av de två i alla fall som sticker ut mest och har mycket boll och sådär och gör mycket bra grejer. Benny är lite mer i boxen och chillar där, drar på honom kanske på någon kontring, löpning och så, men är det ju Sadik som verkligen har bollen i anfallet. Ja, men... Jävla dåligt att backen inte ser den där alltså. Alltså det är bara att passa Arnor alltså. Det är det enda de behöver göra för han fixar biffen. Han kommer slå en passning som öppnar upp hela Häcken om han bara får lite mer boll. Här kommer Krillan Nyman som tar ut den här Realstjärnan då. Gudjonsen, riktigt bra spelare. Verkligen, han gör mycket nytta i Norrköping. Skämt åsido. Vi har en Nyman helt enkelt som hoppar in. Det är en spelare som kommer att kunna ändra en matchbild helt klart. Men då behöver ju Norrköping också skapa lite. Det gör man ju inte. Man har inte haft en enda 100% chans. Skulle jag väl säga att jag väl inte Häcken haft heller i och för sig. De har haft några hörner som varit farliga, några inspel, men en ganska stängd match faktiskt. Häcken har kommit förbi många gånger och sådär, men inte lyckats skapa, som sagt, jättefarliga chanser. Och det har ju verkligen inte Norrköping lyckats göra. Så nej, tråkigare match än jag tänkte mig. Jag tror det skulle vara mer fartfyllt och sådär. Det var mycket liggande också. De lägger sig ner hela tiden och skador och dueller som resulterar till avbrott. Så nej, det har varit en sämre match än jag tänkte mig. Kolla Sadiken, han tappar kontrollen på bollen. Han vinner tillbaks den för han är så jävla snabb. Oj, snyggt.
Oj, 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 Sadiken. Och har mycket i box. Ett bra inlägg här och det är mål. Ja, det är där jag menar också att man bör få in en striker i ett Häcken. För då kan man ha, då slipper Traoré vara den här strikern som jag inte tror att han är bäst på. Jag tror att han är bättre på ytten, samma med Sadik nu som vi ser. De också, de är spelare som är bättre på ytten, kan gå in och avsluta också och göra mål på det sättet. Men de ska spela på ytten och då behöver man en riktig striker i boxen som är åtminstone två eller tre huvuden högre än de grabbarna. För de är väldigt korta och man behöver någon som sticker ut lite. Man kan inte ha tre likadana på forward, det går liksom inte, tycker jag. Kanske mot vissa lag och sådär, kontringsmotståndare, men i det stora hela tror jag verkligen man behöver en striker. Och skulle man få in någon som sticker ut och någon som är en Jeremejeff-typ, det såg bara förra säsongen hur bra man var då. Peter! Vad är det för retur? Oj, räddade han den där? Sessan Kambo som jag tycker absolut inte ska vara mittback, men han gör det där väldigt snyggt. Men vad fan, alltså, jag vet inte hur många gånger de har legat ner i båda lagen. Det är inte så att Norrköping gör det mer än Häcken, utan det är båda lagen, de ligger ner konstant. Gör mål här så blir det lite grinigt. Klart de inte kör ut bollen i det dum... Alltså, blås. Fan vad, jag hatar det där alltså. De måste fixa den där regeln. Så jävla dåligt. Huvudskada förstår jag, det kan liksom vara allvarligt. Men när man ser att han sitter ner på Häcken och... Nej, men när det inte är något allvarligt eller sådär, när man inte hör dem skrika av smärta, då, alltså, då är det bara jättekonstigt. Jag förstår om Häcken har bollen och de kör ut bollen då, men när Norrköping har bollen, de ligger under, de ska göra ett mål. Det där kan ju bara vara någonting i form av maska. Då kan ju Häcken göra så hela matchen nu och Klitte kommer blåsa av som en liten... Klipp bort. Momodou Sonko kommer in. Ja, det är en fin kille, han tror jag på. Oj. Wow, den är fan lite halvfarlig alltså. Får gärna kommentera det, ni som vet vem den där Amen är, tror jag han heter. Han är mitten där. Nummer 27 i Häcken. För jag har aldrig sett han innan faktiskt. Han verkar, jag såg han mot Halmstad. Då verkar han ändå hyfsad alltså. Han bra kontroll och sådär på bollen. Kommentera ni som vet lite mer om han. Det är Sonko! Det är Amen! Sonko tar en av allsvenskans bästa spelare. Betyder det att Sonko är allsvenskans bästa spelare då? Sonko alltså. Tänk bara på Sonko Sundberg. Han var inte allsvenskans bästa spelare. Nej, Amen! Illa Amene. Jag såg knappt han den här matchen, men han gjorde det bra i sista minuterna. Och Rygaard kommer in. Det är ingen downgrade. Jag tycker inte Benny alltså. Han har inte fått att lossna. Krillan Nyman. Sigur. Tillbaks till... Oh. Solklar Baggesen. Får jag bara fråga Baggesen. Vem fan är du? Jag menar ärligt, jag har aldrig sett människan. Kommentera ni som vet vem Baggesen är. Är han duktig eller? Och jag har sett... Svaret nej på den frågan. Peter! Leeds Brighton, där hade jag en liten krysskänsla. Men nej, då tar man 1-2. Det är klart det ska bli kryss då. Fan vad roligt. Är det nu Häcken stänger matchen? Är Sogo slänger bollen till Larsen. 2-0 är faktumet och han slänger sig i snön framför Norrköpings supporterna. Det är ett mål som har förmodligen avgjort den här matchen. Och Häcken är alltså semifinal och får möta antingen Djurgården eller Malmö FF på sin hemmaplan Bravida Arena. Vad har vi att se om detta? Jo, en kontring som absolut håller en hög klass. Sonko, 18-åringen, får slå in den här bollen. Väldigt kul att se. Och en Larsen, har jag för mig att han heter, kanske ute och cyklar där. Men han får i alla fall göra ett 2-0-mål. Fin målgest. Sen att han gör det framför deras supportrar. Det är inte så kul och kanske när man står där och flyrkärs lite av sig. Sen hoppar en jävla Häcken spelare framför en när man ligger under med 2-0. Det är inte jättekul. Men för hans del, skitkul. De leder, de är vidare i kuppen. Man gör 2-1 då, så får jag sätta något. Så får jag visa mig vad den experten jag vill vara. Kom igen nu. Det är bara att inse faktum nu att Häcken må bara ha ett SM-guld. Men de är riktigt, riktigt bra nu. Och man kan inte heller säga att de har bara ett SM-guld. Lalala, mitt lag är 12. Ja, men det vann ni senast då. Det vann Norrköping senast, 2018. När var Norrköping senast, 2015. När var Häcken senast, 2022. Det vill säga förra året, och man ser fortfarande väldigt bra ut. Jag gillar inte det där snacket, att absolut, de är skitdåliga historiskt. Men i nutid är de möjligtvis det bästa laget vi har i Sverige. Och det måste man kunna acceptera och verkligen hylla också, faktiskt. Men Bayern absolut en liten annan känsla med tanke på att de är fortsatt rävligt jävligt kaffa. Men en annan sak. Oj, Sonko! Domherren! Oj, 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 jag har 3-0 mål på väg, Sonko! Sonko Sundberg gör mål! Allt sitter här inne som Rashford brukar säga. Genomkort, de var först i för sig. Sonko Sundberg, vilken jäkla inhopp, vilket mål. Vilken chip han drar på i matchminut 83, det är otroligt. BK Häcken alltså, det är ett lag som mår bra just nu, helt klart. Och nu kommer, oj. Varmt välkomna tillbaka säger vi till Norrköpings nummer 26 som har varit borta länge från fotbollen med tanke på en sjukdom. Så jättekul att se att han är tillbaka på banan och han mår bra. Varmt välkommen, kan se ni. Rygaard är så jävla snygg, är bra fotbollsspelare. Visst är det så, livet är så mycket större.
Det är jävla töntigt när man säger sådär att det är mycket större än fotboll. Det är klart det är. Det är ett jävla liv vi snackar om. Fan, jag är trött på det här snacket alltså. Samma när det händer på läktaren att nej, resultatet, det här spelar inte någon roll. Fotbollen betyder ingenting. Det är klart den inte gör. Fick jag säga det också. Tack. Är du Sigur, det är bara att komma till Gnaget så får du vinna lite. Snälla gör det. Snälla Sigur. Bryt kontraktet till Ryssland. Nobba Norrköpings kontraktserbjudande. Och kom till Gnaget. Oj! Oj! En till. Oj, oj, oj! Kastieli! Han är tillbaks. Den är fin till Sigur! Just jag har kvar mitt bett att Sigur kan göra mål och då vinner jag på det. Fan Sigur, jag har ju att Häcken ska vinna och du ska göra mål. Kom igen nu. Stryktipset kan fan fara åt skogen alltså. Vi är så förbannad alltså. Hata skiten. Åh, jag har 1-2, det blir kryss. Det är klart det är kryss, jag hade kunnat spika krysset där. Varför gör jag inte det för? Varför går jag inte på första känslan? Nej, då ska jag göra något jävla påhitt. Vad ska jag säga om den här tillställningen? En match som jag förväntar mig med tanke på att Häcken skulle vinna. Men 3-0, absolut inte. Kan bli 4-0 också, blir det inte. Utan vi har ett 3-0 resultat här till Häcken som tar sig vidare till semi och får antingen möta Djurgården eller Malmö FF på sin hemmaborg. Och ska därmed kunna ta sig vidare till final mot båda lagen. De lagen känner jag. Djurgården borde man ta, Malmö borde man också ta. Jag skulle vilja säga att Häcken har väldigt skön väg, eller stor chans att ta sig till final. Och jag tror att de ska vinna den skiten också. Vi får se lite vad som händer. Norrköpings resa tar slut här. Jag tycker att Norrköping har visat lite mer än vad jag tänkte. Men jag tror de skulle vara tydligt mycket svagare än vad de har varit ändå. De gör en jättedålig insats här. Det är ingen Göteborg mot Norrköping insats. Men det är ingen match som gå till historien som deras bästa eller sådär. Men det är en rolig match på det sättet. Man fick se många nya spelare. Sonk och Sundberg hoppar in, gör en assist, ett mål. Så vi grattar Häcken till semifinalsplatsen. Och Norrköping säger vi krya till, för ni åkte ut denna fina turnering som vi har i Sverige kallandes Svenska Cupen. Klart slut.